Men hallå, vi befinner oss i Götene, närmare bestämt Folkets park. Och det har blivit dags att dela ut en massa härliga stålar igen. Och till min hjälp har tagit med mig Rita, för det här är dina grannar som sitter och glufsar i sig all tårta där bakom. Ja, det stämmer. Det är mina grannar. Ja, ska vi köra igång innan de har ätit upp allt? Det gör vi. Ja, vi har vunnit i våran postkod. Och ni allihopa är ju grannar till mig här, så att alla har vunnit. Fantastiskt! Vad säger du? Det är väl lika bra att vi kör igång på en gång, va? Maj-Lis Hansson. 30 000 kronor i fickpengar. Tackar, tackar. Och 30 000 kronor i resepresentkort. Tackar, tackar så mycket. Begärd. Det var inte dåligt det. Men vet du vad jag hörde? Att du är ju gatans nykomling. För ni har bara bott där i 16 år. Ja. Vi är med de yngre alltså. Ja, snacka om lyckliga gatan. Kärlek och stålar. Vad kan bli bättre? Då vill jag ha fram Christer. Du har hela tre lotter. God save. Så att det blir alltså 90 000 i fickpengar och 90 000 i resepresentkort. 180 000, Christer. Ja, vad ska jag göra med det? Ja, vad sägs om att ut och resa lite grann kanske? Det kommer bli så. Stort grattis. Det blir en kram också. Ja, det kan du få. Nu är det Anitas tur. 30 000 i fickpengar och 30 000 i resepresentkort. Ja, tack så mycket. 60 000. Vart reser man någonstans då? Ja, vi har pratat om Azorerna. Har du spelat i Europe? Nej, jag har inte spelat i Europe. Jag spelar i The Poodles. Många glada grannar och många resor blir det. Och resor, är det möjligtvis något som lockar Tim och Viktor? Tillbaka till studion.